slekt med fisker og vältoner. Yeah, hagen i rad. Svett och tårar och blod. Yeah. Det är Anus och det är Affe och det är Anton. Ha. Yeah, yeah. 05. What? Äckliga luder. Bring it. Du är äcklig som fan. Du gillar jävla luder. Har jag sagt något annat så vet du att jag ljuger. En billig jävla fitta som funkar för en kväll. För sanningen fram så drar du det sen hem. Och så tänder på dig går och ringer vita käppar. Säger du någonting annat kan du känna dig klejad. Så vad ska jag säga? Fingret upp till dig slilla. Spottar i din fäja. Jag vill inte borta. Du är värdelös. Men du är värdelös. Wow. Du är värdelös. Men du är. Oj, jag vill. Det är så adrenalinkick i huvudet. Det är så jävla. Jag har med mig. Jag är bäng på det här. Värdelös. Och illa omtyckt för den du är. Jävla så jävla ful och äcklig.